43,14 eller 43,09 i matte 2c. Resultatet på ett test var normalfördelat med medelvärde 40 där, poäng. Och standardavvikelse är 15, så det måste vara här 55. Och plus 15, 70. Den här struntar vi i. Och här är det ska vara 15, så det ska vara 25. Och det ska vara här är 10. Och den här behöver vi inte. Den som vi pratar om nu, 100 personer hade ett resultat i intervallet 25-55%. Så den här vi pratar om, den här. Den. Och det har vi enligt här då, har vi 68,2. Så har vi 68,2%. Och då räknar vi 68,2% motsvarar 170 stycken. Så 100%, den som vi skulle räkna, det är x stycken, det vet inte vi. Så att om vi har 0,682 av 100% motsvarar 170 stycken, så kan vi räkna x genom att dividera det med 0,682. 682, 0, naturligtvis. Den tar varandra, så har vi bara x kvar. Vänder med miniräknare. Så har vi 170 dividerat med 0,682. Så är det 250 ungefär som gjorde. 249 fick jag, men det kan jag säga att det är 250 stycken.